Och välkomna jag, Nima Sarbestami och medregissören Marianne Ebrahimi. Hej. Hej. Måste fråga, hur fick ni möjlighet att komma in här? Jag menar, dels att filma inne på ett kvinnofängelse och dessutom att komma så nära de kvinnorna som ni verkar ha gjort. Alltså det är klart att det var inte lätt. Vi jobbade med den nätverk vi har i Afghanistan från förra filmen. Jag var värd 50 lam. Så till slut fick vi komma in och filma. Men då var det först Mariam med teamet som var där för research och för att börja filma. Då fick hon problem, eller teamet fick problem eftersom fängelsechefen vill inte att vi ska filma. Eller vi fick filma, de fick filma bara vara där 10 minuter eller 15 minuter sen de får lämna fängelset. Och det funkade inte. Men till slut nästa resa vi hade, vi nästan var, det var så att vi ville lägga av för att det gick inte att jobba i just den här fängelset. Men nästa resa vi hade då tillsammans och med teamet, då lyckligtvis de bytte chef. Och den här chefen var väldigt vänligt och förståndigt för dokumentärfilm. Var det några kvinnorna som sa nej, att de vill inte ha sina historier skildrade? Eller vad? Ja, det är klart. I det här fängelset finns 42 kvinnor tillsammans med deras 35 barn. En del av dem vill inte vara med framför kamera, så de fick de under tiden vi jobbade, så de fick, det är fyra rum i det här. Alla bor i fyra rum. Så de som inte vill ofta samlats liksom i ett rum. Där som, och vi respekterar naturligtvis att inte filma när, även när de kommer i bakgrunden, så vi använder inte i klipporna i filmen. Har ni haft möjlighet att visa det här för dem efteråt, så de har fått se och kanske vara med och godkänna det eller det filmbilden de är med i? Du menar att visa till? Jag visar för kvinnorna där som det filmen handlar om. Alltså det här är en viktig fråga också, för att först när vi började filma tänkte vi att ska det bli problem för dem. Och sen första dagen när jag gick in och när de såg att jag kom i fängelse, alltså började de genast att prata. Och de sa att vi har ingenting att förlora. Så det är viktigt att du pratar och du hjälper oss att den här filmen kommer ut och visa hur situationen är för kvinnor i fängelse. Ja, det är ju en fantastisk historia. Jag menar, det här, de har det friare i fängelset än de skulle ha ute. Och många riskerar att bli dödade när de släpps ut. Har ni haft kontakt efteråt med dem så ni vet vad som har hänt? Som en av dem, Sara, hon är i shelter, safe house, som skyddar kvinnor. Och Najibe sitter fortfarande i fängelse. Och Sima också. Ja. Jag vill bara säga att om vi säger huvudkaraktären eller huvudpersonen vi följer, hon heter Sara. När hon friades, då vi hjälpte henne med en safe house därför att hennes liv var i fara av hennes farbror och hans söner. Så vi hjälpte henne med en kvinnofäng eller en safe house. Som vi alltså gjort vår tidigare film som vi kände. Så hon var där sedan vi, nu försöker vi hjälpa henne att komma ut från Afghanistan på något sätt. Eller hitta något säkert plats för att hon kan leva. Sen vi hjälpte henne att få en pass. Det gick inte för att någon manligt relativ måste skriva att hon får lämna Afghanistan. Sen vi hittade en man. Tillsammans med henne, de gifte sig och då var det klart att nu är det fritt fram att hon kan lämna Afghanistan. Men nu visar sig att männens bror tillåter inte att, och då är det en annan problem. Men i alla fall, jag kan säga så här att jag tror det värsta plats i världen för kvinnor, det är Afghanistan. Och fängelset är ännu värre för att en kvinna när hon är i fängelse, hon har ingen framtid. Så hennes liv nästan är slut. Så det är därför jag säger att det är värsta plats i jorden faktiskt för att vara kvinna i Afghanistan.
Kanske en naiv fråga, men ni får ingen möjlighet för det finns inte att visa filmen i Afghanistan överhuvudtaget. Vi alltså, de vill absolut att vi ska, särskilt de kvinnor i fängelse, de vill att vi visar filmen i Afghanistan för att ändra synen på samhället. Men fortfarande vi är lite osäkra för Saras skuld om vi vill visa filmen i Afghanistan. Okay, tack så mycket.